Välkommen till 5 minuter med Johanna Bjurskog om bostadspolitik. Regeringens utredare Eva Nordström, hon har nu lämnat över sitt förslag till ett nytt startlån till regeringen. Det ska vi prata om idag. Välkommen hit Johanna. Tackar Håkan. Din spontana reaktion till det här förslaget som du har lagt fram? Men jag tycker att det här är ett fantastiskt bra och väldigt efterlängtat förslag som utredaren presenterar. Det här är ju någonting som vi på Riksbyggen har jobbat för i flera år. Vi har ju tidigare presenterat ett förslag på startlån för unga vuxna som vi kallar för ungbolån. Och utredningens förslag är likt det på många punkter. Och jag säger att det är efterlängtat av oss på Riksbyggen, men inte bara det. Det är ju framförallt väldigt många unga vuxna som längtar efter det här. Jag får ju frågor om det här i princip varje vecka. Ja. Om du lite kort skulle berätta, vad innebär själva förslaget? Det här är ett startlån som riktar sig till förstagångsköpare, personer som inte har ägt en bostad de senaste 10 åren. Och startlånet garanteras av staten och gör det möjligt för bolåneaktörer, till exempel banker, att lämna lån på upp till 95% av bostadens värde. Du som köpare behöver alltså bara en kontantinsats på 5% istället för 15% som är det vanliga. Men man behöver genomgå en kreditprövning på vanligt sätt. Det finns också ett takbelopp på 250 000 kronor per person. Så har du större lån så behöver du en större kontantinsats också. Och amorteringskraven gäller. Vad tycker Riksbyggen om det här förslaget? Ja, men vi tycker som sagt att det är ett väldigt bra förslag. Vi har ju jobbat för det här länge så grunden är bra. Vi välkomnar verkligen det här. Sen ska vi ju nu titta närmare på detaljerna i utformningen och se om det är någonting vi skulle vilja justera. Och det är väl två saker framförallt som jag tänker på spontant. Det ena är det här maxbeloppet på 250 000 kronor. Jag tror att det kan ge en del utmaningar i storstäderna. När vi tog fram vårt förslag till ungbolån för 3 år sedan, då föreslog vi ett tak på 300 000 kronor per person. Och sen dess har ju bostadspriserna stigit. Jag tror att det här kan bli tufft, framförallt då i storstäderna när priserna är högst och bostadsmarknaden är tuffast. Det andra som jag tänker på det är att vi från Riksbyggens sida gärna hade sett någon form av lättnad i amorteringskraven. I vår egen konstruktion så tittade vi bland annat på att man skulle kunna slopa det andra amorteringskravet för personer med startlån. Just det. Varför är det här förslaget, varför är det här så viktigt egentligen? Det här handlar ju om att unga vuxna ska kunna komma in på bostadsmarknaden. Det är många som har svårt att skaffa en egen bostad idag. Tvingas bo hemma hos sina föräldrar eller kanske i andra eller tredje hand med all den osäkerhet och otrygghet det innebär. Och jag säger unga vuxna för de har ju särskilt svårt just för att man inte har så lång kötid för att få en hyresrätt. Och man har inte så lätt att få ihop den här kontantinsatsen. Att spara ihop till 15% av en bostadsvärde, det tar tid. Det är svårt. Men förslaget riktar sig också till andra typer av förstagångsköpare, till exempel nyanlända i Sverige. Så det här skulle kunna göra skillnad för tusentals människor som vill in på bostadsmarknaden. När tror du att man skulle kunna se att det här blir verklighet? Jag noterar att utredaren själv tror att det kan bli verklighet någon gång under nästa år, 2023. Och det kan ju låta en bit bort, men det är den vanliga processen som ska igenom. Regeringen var väldigt snabb om att skicka ut det här på remiss. Det gick ut samtidigt nästan som utredaren presenterade förslaget. Så nu är vi ett antal remissinstanser som har chansen att tycka till. Och förutsatt att regeringen sen tar det vidare så krävs det ju både regerings- och riksdagsbeslut för att det här ska tas vidare. Just det. Då får vi hålla tummarna för att det här håller hela vägen. Ja, men verkligen. Det här är någonting som många unga vuxna skulle vara underlättade av. Tack för det Johanna. Tack till er som har tittat. Dagens sändning är slut. Vill ni veta mer om Riksbyggens bostadspolitiska arbete, gå gärna in på riksbyggen.se/opinion. Tekniken för den här sändningen, den sköttes av Christian Bengtelius.